Där satt vi en dag i början av trean och skulle välja projektarbete. Hur skulle vi veta vad man ville göra? Vi såg att det kanske var fler som skulle hamna i vår sits. Och vi tänkte hjälpa till helt enkelt. Vi gjorde en film om projektarbete. Min namn är Filip och vårt projekt är träning. Skidtävlingen, välkomna igen. Först och främst kollade vi om dagens två år kanske redan visste vad de skulle göra. Behövdes den som film? Vi gick helt enkelt ut i Rubiks korridorer och frågade dem. Alltså, att man får göra något valfritt projekt. Typ det. Man har det i trean, det är nu vet. Ja, ingenting. Nej, typ inget. Att man har det i trean. Inte någonting. Vad det innebär. Ja, exakt. Vad man gör. Ja, egentligen vad man ska göra. Alltså inte själva projektarbetet man får, men liksom. Jag har egentligen inte fått någon info. Ja, men precis, hur omfattande det är och ja. lite information om hur det är strukturerat. Kanske se vad personen har gjort förut. Exempel liksom hur man kan göra. Så till att börja med, varför har vi ens projektarbete i gymnasiet? Projektarbete syftar till att utveckla förmågan att planera, strukturera och ta ansvar för ett större arbete och ge erfarenhet av att arbeta i projektform. Projektarbete syftar också till att tillämpa och fördjupa kunskaper inom ett kunskapsområde, inom ett program eller en studieinriktning. Det här är taget ur Skolverkets informationshäfte. Men vad betyder det egentligen? Varför har vi projektarbete i gymnasiet? Och varför står jag här ute i kylan och snackar om det? Mycket bättre. Vi frågade helt enkelt Jeanette Fry, en av rektorerna på skolan, som är ansvarig för projektarbete. Och hon svarade så här. Att driva arbete i projektform, det är något som förekommer mycket på högskolan och i yrkeslivet. Och därför är projektarbetet tillgängligt för att förbereda eleverna inför detta. Vi följde några av årets projekt för att visa upp lite exempel på hur man kan gå tillväga. Vårt projekt är att engagera ungdomar i träning. En av våra metoder är att vi tränar Karl här. Och jämför våran träningsmetod, vi tränar honom med styrketräning på gymmet och löpträning. Vi jämför det med en annan träningsmetod och vi kollar även matvanor för ungdomar. Vi tar reda på fakta på internet, vad läkare tycker om träning, varför ska ungdomar träna, varför det är viktigt och så. Vår roll är att jag gymmar och löptränar Kalle. Filip här är med på gymdelen som gymcoach och Kalle är då vår metod eller vårt projekt kan man säga. Sen har vi även Daniel som inte är med oss idag men han står för löpträningen. I korta drag så är det aktiehandel och vi utgår då ifrån just att det finansiella klimatet just nu är ganska ofördelaktigt för sparande i traditionell form, det vill säga sparkonto. Och den kompetensen vi har då och som vi vill förmedla till andra, det är teknisk analys. Vi har gjort en ganska tydlig rollindelning då, till exempel Axel Steneskog har till exempel trading. Jag har Key Account Management, vilket går ut på att jag ska ta i kontakt med olika finansiärer och söka både stöd och finansiell hjälp då. I form av både pengar och kompetens. Och sen har vi Emil då, som är lite styrande i projektet då. Och han delar ut, han är lite allt i allo så att säga. Han har finger med i spelet på många, många nivåer. Och så har vi två andra gruppmedlemmar också och de håller på med hemsidan och sådär. Och marketing och kommunikation. Vi gör en skidtävling för ungdomar i Värsjöbacken här i Sollentuna. Jag är eventansvarig. Jag är marknadsansvarig. Och jag är kommunikationsansvarig. Ekonomiansvarig. Filip Persson, han är lite allt i allo. För lite ungdomar mellan 10 och 15 bast till 15 och 20. Så det är två olika klasser, junior och senior. Det känns bra. Vi har varit uppe sedan klockan 7 i morse. Och fixat till här. Det har snöat ett mycket natt så det var en del att göra. Så vi har hållit på nu i 2 timmar i alla fall åtminstone. Och hållit på och byggt upp lite hopp och grejer.
Vad har varit svårast? Hålla koll på allting. Planera. Och ha förtroende för att det här kommer bli av på grund av det dåliga vädret. Det första man ska göra är att välja tema. Det är bra att redan här veta ungefär vad för projekt man vill göra och välja tema utifrån det istället för tvärtom. När du vet vad du vill göra måste du sedan formulera ett syfte med projektet och en frågeställning att arbeta utifrån. Eftersom frågeställningen är grunden för hela projektet är det viktigt att det blir avgränsat och tydligt. Du ska senare i din projektredovisning kunna redogöra för om du lyckats besvara frågeställningen eller inte. Men du kan också ändra eller byta frågeställning under projektets gång. Exempel på teman är sociala frågor, matematik, entreprenörskap eller drama. För varje tema krävs vissa förberedande kurser. Det finns dock undantag om man gjort något utanför skolan som visar att man har kunskap nog för att genomföra projektet. Om man exempelvis vill ha sitt projektarbete inom entreprenörskap och inte har läst företagsekonomi kan detta uppvägas om man driver ett eget företag utanför skolan. Loggbok är en central del av projektet och minst lika viktig som slutprodukten. Där ska du dokumentera och reflektera under arbetets gång. Loggboken behövs som underlag för att din handledare ska kunna utvärdera ditt projektarbete. Hur ofta man ska skriva i loggboken beror på vad för projekt man har. Därför är det viktigt att ha en dialog med handledaren i början av arbetsprocessen om just detta. Efter halva projekttiden görs en mittavstämning där man presenterar sitt projekt och hur långt man kommit. När projektet är slut görs en redovisning där man berättar om sitt resultat. Här ska frågeställningen besvaras, arbetsprocessen förklaras, eventuella problem tas upp och en del av slutprodukten ska visas. Efter redovisningen gör man en projektrapport. Denna skrivs och bedöms individuellt. Du ska här sammanfatta arbetet med hjälp av loggböckerna. Här ska du resonera kring ditt arbete, vad du kunnat göra bättre och om du fått det resultat du velat. Och vad du lärt dig av arbetet. Ta sånt som ingen kanske annan gjort och sen så planera väldigt bra och i god tid. Och sen så verkligen liksom lägga upp arbetet, för det har i alla fall vi känt att vi kanske borde gjort lite bättre. Försöka att så tidigt som möjligt komma på rätt spår. Att hitta en idé som man uppskattar och hålla sig till den och försöka göra det bästa av det. Ja, att planera i väl tid så att man inte hamnar efter. Och ha en plan B om någonting skulle hända. Välj inte efter personer utan välj efter område. För att jag tror att det är viktigt att en sån här sak kräver mycket tid och mycket hjärta om man får säga så. Och det tror jag inte man kan lägga ner om man inte arbetar med något man faktiskt känner för. Utnyttja tiden. Ja. Men gör något kul för fan. Ja, det blir mycket roligare då. Det ska vara roligt. Ja.